Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och jag tänkte visa hur man kan använda kursplanering.se som en bas för IT-resurser för lärare. Kursplanering.se är en öppen resursbank där man kan hitta massa diverse resurser att använda i sin undervisning. Man kan söka efter olika nyckelord, man kan söka på olika kurser och man kan söka på olika typer av resurser och sånt där. Man kan även ha det för att sköta sin kursplanering, men det är inte det jag tänkte prata om nu. Jag tänkte visa det här. En av taggarna som finns här heter IT-tips för lärare. Och det finns tydligen 20 resurser här än så länge och man kan lägga till fler. Och jag tänkte visa hur det går till om man nu har ett konto på kursplanering.se. Jag tänkte lägga till någonting som heter BlendSpace. Ett ställe jag hittat som verkar fiffigt. Som man kan använda för att göra flippade genomgångar på ett bra vis. Så, då går jag till kursplanering.se. Jag ser till att jag är inloggad. Jag lägger till innehåll, resurs. Och så skriver jag, den här heter BlendSpace till exempel. BlendSpace vad den heter. Så, det är namnet på resursen. Vad är det här för typ av resurs? Här kan man ladda upp filer om man har gjort grejer. Jag länkar det här till Link Other. Sådär. Tar den här länken. Kopiera. Hit. Klistra in. Så. Det är URL:en. Jag kan ge ett namn på själva länken. Så det här får vara blendspace.com. Den här länktiteln kommer faktiskt försvinna. Framtida version av kursplanering.se. Source, BlendSpace, det är de som har gjort den här resursen. Så där. Kan jag ge en beskrivning på det här. BlendSpace är en plattform för flippade genomgångar. Det som utmärker den är att den klarar av många olika typer av medier. Såsom videor, dokument, fritext, bilder och att det går att använda, vad heter det, kontrollfrågor. Går i blandat med genomgångar. Det är också ett ovanligt smidigt användargränssnitt. Sådär. Så då kan någon kolla på den här beskrivningen och bli lite klok på vad det är för en resurs det här. Scrolla ner en bit. Om det här har att göra med någon viss kurs så kan du lägga till det här. Det är inte det här fallet. Det här handlar om säg flippade genomgångar. Ska vi se om det finns någon. Flippad undervisning. Finns det som en tagg? Då väljer jag den. Så slipper man liksom hitta på nya taggar. Flippad undervisning, flippade genomgångar. Så där kunde man ju tänka sig. Men det är bättre att återanvända det som redan finns. Och sen lägger jag till IT-tips för lärare som tagg också. Flippad undervisning, IT-tips för lärare. Det får duga. Och sen sparar jag. Sådär. Då finns det nu 21 stycken resurser på den här sajten som har att göra med IT-tips för lärare. Klicka på den här taggen här, IT-tips för lärare, så får jag upp hela listan med dem. Jag kan också gå hit och söka. Den här söklistan kommer uppdateras kanske varje timme eller så. Den här sajten kommer, eller indexera inte nya grejer direkt utan gör det med jämna mellanrum. Så går det till att lägga till saker här. Tycker du att det här verkar fiffigt? Hör av dig till mig på johan.falk@rudbeck.se. Så ser jag till att ge dig ett konto här på kursplanering.se. Det är inte svårare än så här. Har du idéer och grejer som du vill dela med folk så gör det. För det är ju bra för banken. Så, vi ses i en annan video. Ha det bra. Hej!